Ja, det känns ju riktigt, riktigt spännande. Att komma igång, träningsmatcherna är ju en sak, även om det för mig då så har det varit lika nytt och lika spännande med dem också. Men jag känner ju att intresset och ska vi säga allt runt omkring är mycket, mycket större just nu då, inför en kvalmatch givetvis. Men det ska bli väldigt, väldigt spännande att få komma igång. Vi har ju många spelare just nu som jag tycker visar väldigt bra form i sina klubblag. Hur ser du på den stora transfern som har varit? För mig med spelarna har det ju mindre betydelse i vilken klubb de spelar, så att säga, om de då trivs bra och om de så att säga utvecklas. Och jag har inte hunnit prata med Zlatan någonting under den här tiden, men jag antar att han är nöjd själv med det, och är han nöjd och positiv så är det bra för landslaget också. Du hör att inte klickar. Nej, jag har ingenting sånt. Vi har pratat mycket, men vi har inte pratat Guardiola. Jag antar att du är medveten om liksom vilken ny tändning det har blivit på något sätt. Det känns ju som ett större intresse på landslaget än det har varit på några år. Hur känner du själv? Upplever du att det är så? Känner du det som, alltså, skulle ett misslyckande bli ännu större om det är så? Det är väldigt mycket hopp till dig. Ja. Jo, men jag känner det efter inte minst Bosnien-matchen började lite då. För under våren kände jag väl att det var lite negativt runt landslagsfotbollen. Men Bosnien gav ju en liten grej. Och framförallt efter Skottland-matchen har jag mött väldigt många människor i olika sammanhang. Okända människor som kommer fram och tackar och tycker att det är väldigt, väldigt skojigt. Och det känns så spännande med landslaget just nu. Och det är ju jätteroligt tycker jag. Det är ju, som jag sagt tidigare, det är ju bättre det känns så att det finns förväntningar än att vi skulle sitta här nu och förlorat tre matcher innan eller fyra matcher innan kvalet börjar och allting vore negativt. Förväntningarna ökar, ja. Och skulle vi då misslyckas så blir ju besvikelsen större. Självklart blir det så. Men hellre där då än att vi ska sitta här och tycker att det är jobbigt innan vi möts och det blir bara positivt det vi gör. Vi menar, vi måste vara så tuffa på det. Vi har en ambition, Svenska fotbollsförbundet har en målsättning att gå till slutspel. Och då måste vi givetvis tåla om förväntningarna är stora på det hela också. En del har naturligtvis att göra med Zlatan också. Nu var jag i Malmö igår och jag menar Svedbergstaden, den är ut som San Marino. Det är ju tokigt sålt alltså. Alltså på det visar vilket enormt intresse det är. Ja. Han också gjorde ju en fantastisk bra match mot Skottland här, vilket också givetvis innebär förväntningar. Så att, förväntningar tycker jag är positivt. Man kan välja allt här i livet, det som jag sagt till er när jag har blivit intervjuad några gånger. Man kan välja allt. Man kan vinkla en sak positivt och man kan vinkla en sak negativt. Och samma är det i fotboll. Man kan tänka, oj, nu är förväntningarna väldigt höga. Tänk om vi misslyckas, då blir det väldigt, väldigt mycket kritik och då blir det väldigt, väldigt mycket besvikelse. Eller kan man vända det, yes, vad skojigt, det här känns ju roligt. Okej, får vi en stryk på fredag så gör det ont, men det gör ont för oss ändå oavsett om vi har förväntningar på oss eller inte. Så att, jag tycker det är jätteskojigt att intresset är så stort nu här och att förhoppningarna finns det. Men jag har också sagt att ni får vara beredda på att våra prestationer fortfarande kommer att vara lite upp och ner. Det är i alla fall så som realistiskt sett det ska vara.